Kärlek. Wow. Det är inget litet ämne det. Eller är det det? Det kanske är självklart. Det kanske är så enkelt. Men du, kärlek. Man pratar om kravlös kärlek. Kravlös kärlek är att jag älskar dig så mycket så att jag inte bryr mig om vad du tycker och tänker och säger och gör. Jag låter dig vara den du väljer att vara för din egen del utan att kräva att du tillfredsställer mig. Det är kravlöst. Kravlös kärlek. Jag älskar dig för att det är den bästa känslan jag vet. Jag älskar dig alltså för min skull. Jag älskar dig så mycket så att jag är medveten om att vår lycka kommer inifrån oss själva. Och jag ska inte stå i vägen för din lycka. Genom att lägga en värdering på dig som människa. På ditt beteende, på det du säger, tycker, tänker och gör. För då kan du få för dig att du måste vara på ett visst sätt för att få min kärlek. Och så vill vi ju inte ha det. Vi vill ju inte gå ifrån det naturliga, självklara, det ärligaste, klokaste sanningen i oss själva för att få varandra killande, utan vi vill ju vara oss själva till 100% och ändå vara älskade. Så därför väljer jag att älska dig oavsett hur du beter dig, vad du tycker, vad du säger eller vad du gör. Oavsett. Det är kravlös kärlek det. Jag är en känslosnobb som bryr mig så mycket om mina känslor så att jag är noga med vad jag känner. Är det så enkelt? Wow! Om du hatar mig och jag älskar dig så mår jag bättre än dig. Så om du inte lyckas älska mig, så försök igen tills du lyckas. Det är det enda råd jag har. Försök att lista ut vad det är hos dig som gör att du inte älskar mig. Om det nu är så. Vad är det hos dig? Vad är det som jag triggar? Eller vad är det som händer i dig? Och varför gör du det? Jag måste i den kravlösa kärleken vara så noga med min egen känsla så att jag inte är beroende av din kärlek. För så fort jag gör mig beroende så är jag inte den fria människa. Om jag är beroende av din kärlek så kan jag få för mig att försöka lista ut vad du vill att jag, hur du vill att jag ska vara för att du ska älska mig. Och då börjar vi knasa. Då börjar vi krackelera i våra form. I våran form som människa. Inte bara inte kropp nödvändigtvis, men som vår form som människa. Kom, vi har snackat om det här förut, för kom ihåg att du är den du är när du inte försöker. Du är den du är när du inte försöker. Då du inte anstränger dig för ett ögonblick. Då du inte försöker med någonting. Då är det du. Då är du du. Ställ dig framför spegeln. Helt naken. Försök. Och bara säg. Erkänn dig själv. Erkänn bara. Så här är jag. Det här är jag. Det här är bara jag. Jaha, det blev så här. Den här gången. Det blev så här den här gången. Förra gången var jag inte så här. Nästa gång är jag inte så här. Den här gången blev det så här. Den kravlösa kärleken mot dig själv. För det är där vi börjar.
Det är fantastiskt svårt att älska allt och alla annat, allt annat, om det inte ens finns kravlöshet gentemot dig. Dig, mig, mig, mig. Erkänn dig. Du har en kroppslig upplevelse av kött och blod ståendes på planeten, jorden, Tellus. Sätt ner dina fötter. Titta dig själv i spegeln. Erkänn dig själv. Så här är jag. Detta är jag. Kan du älska det så har du alla förutsättningar för att vara kravlös i din kärlek gentemot nästa människa. Att älska den då. För att du mår bäst av det. Den högsta känslan du vet. Du får vara känslosnobb. Så snobbigt. Att vara så mån om sin egen känsla. Så att jag väljer att älska. Okej. Vi försöker. Eller vänta då. Det var ju när man inte försökte som var det ärligaste. Visst, vi behöver inte försöka ens en gång. Vi behöver alltså inte ens försöka älska oss själva. Bara erkänna. Detta är jag. Detta är jag. Kravlös kärlek. Har du upplevt det här någon gång? Inte jag heller. Varför då? Därför att jag inte har lyckats vara kravlös själv, naturligtvis. Naturligtvis är det så. Du upplever ju alltid dig själv, liksom. Du upplever ju alltid dig. Det är ju du. Livet är ju du. Du är ju du. Och jag kommer inte ens säga lycka till på den grejen, alltså. För att då försöker vi. Det var ju inte det vi skulle göra. Vi skulle inte försöka. Visst är det knasigt? Kan det vara krångligt? Ja. Eller är det så jävla enkelt, alltså? Livet är så fantastiskt enkelt. Ja, det är så enkelt så man blir ju häpen, alltså. Så enkelt är det. Det är så enkelt. Ja, det är härligt. All kärlek till dig.